Hejsan, Sari här. Jag fick en förfrågan om att visa hur jag gör när jag har så kallade intrikata stansmallar och när det liksom inte riktigt hjälper mig att stansa ut dem på vanligt sätt. Hur gör jag då? Jag har ju fått frågan tidigare om jag använder till exempel smörpapper eller vaxpapper och sånt där, och i praktiken så tänker jag att det är klart att det borde väl kunna funka, samtidigt som jag då har fått höra att det kanske inte är det bästa att använda, med tanke på att det här fettet som finns på pappret kanske kan vara att det liksom förstör stansmallarna på sikt. Jag vet inte om det stämmer, men på något sätt så känner jag mig lite feg och så undviker jag det. Det jag gör här nu är att jag har en magnetisk platta. Och sen lägger jag min smutsiga skärplatta här. Och sen har jag då en snöflingekrans stansmall. Jag tror att den är från Joycrafts. Jag har för mig att den var lite trixig, så vi ska väl se om jag kan få den att funka. Nu har jag ett 250 grams papper här. Och så lägger jag på en vanlig platta. Vi ser hur detta funkar. Ja, som ni ser här nu sitter ju stansmallen kvar, det är jag lite glad för. Den har ju inte riktigt gått igenom allting. Så vad jag ska passa på att göra här nu, och hoppas faktiskt att den hänger kvar där, är att jag lägger en metallplatta. De finns hos olika företag. Cherry Lynn är ett företag bland annat som jag har köpt ifrån. Jag lägger den med ryggen ner och jag hoppas verkligen att den ligger kvar här nu. För risken är att eftersom jag inte har tejpat fast den, så kommer den troligtvis att lossa och skifta och flytta på sig lite. Vi får se. Nu är det ju tajt som sig bör när jag lägger till extra tryck. Då har jag ju ett lite bättre resultat. Om jag lyfter upp den så här, så ser ni att den kanske inte ändå har tagit riktigt ordentligt. Så den här stansmallen kommer att kräva lite mera hjälp på traven. Så då tar jag ett papper. Vet inte riktigt hur tjockt det är, men alltså det är lite grann det här som är grejen. Man får experimentera sig fram och se vad kräver just din maskin. För att min är ju rätt så gammal och sliten här nu. Och det kan ju hända att den här behöver mera än vad kanske din eventuellt nyinköpta gör. Nu så. Nu har det lossat ifrån pappret. Och nu har jag ju en god förhoppning om att jag ska kunna ta ut det här utstansade. Vi får se hur det funkar. För det är ju det att när man köper en sån här stansmall med så fina detaljer, så vill man ju hemskt gärna få ut dem utan en massa krångel. Men i rimlighetens namn, ofta kan det vara som så här att antingen så är det ett måndagsexemplar som du har fått, eller så är det bara en stansman som kräver lite mer i kanske just din och även i min maskin. Jag misstänker att jag har kommit lite grann åt sidan när jag har stansat ut det här, för jag får inte ut allting precis som jag vill. Men jag ser ändå att hade jag försökt att pilla bort detta efter första försöket innan extra pappret och innan metallplattan, så hade jag ju inte fått loss dem alls, utan de hade suttit kvar. Men här kan man ju börja se att okej, den här kan bli riktigt, riktigt fin om jag verkligen anstränger mig att pilla bort allting. Så det är väl mitt tips att experimentera och jobba dig fram så att du får fram rätt tjocklek. Sen var det här att jag gjorde ju en film ganska så nyligen om det här med stansmallar och så vidare. Och så pratade jag om stansmallar som ser lite annorlunda ut. Det här är ju en stansmall. En tjock stansmall som heter Card Circle Flippits. Du ser namnet där. Och den här har ju både en skärfunktion och en bigningsfunktion i samma platta. Det som är grejen är att om jag nu skulle använda mina båda skärplattor när jag skär ut detta, så skulle jag givetvis få ut själva formen. Men jag skulle kanske också riskera att faktiskt få det utskuret här hellre än embossat. Så då kommer jag använda bara en sån här skärplatta under. Sen lägger jag på pappret. Och vad ska hon göra då, tänker ni? Jo, då kommer jag använda något som kallas för crease pad. Ni ser här att det finns lite märken ifrån någonting jag har stansat ut tidigare. Och det är helt enkelt för att den här är ju gjord av något slags segt gummi. Och det gör att den inte kommer att skära ut det lika tydligt där det inte ska skäras. Men den kommer ändå att skära ut där det ska skäras. Jag hoppas att ni förstår min logik här. Och nu kan vi ju se här att den har gjort sitt jobb. Jag får ut ytterramen utan några som helst problem.
Och här har jag själva pappret. Vi ser att det finns en cirkel. Det jag ska göra nu det är att jag helt enkelt viker in det som är vigat. Faktum är att jag måste nog ändå erkänna att här har det väl inte gjort ett riktigt bra jobb. Får hjälpa till lite grann för hand. Så här hade ni nu behövt lite mer hjälp. Det kan handla om papprets kvalitet i sig. Men det kan också handla om att det kanske är extra slitet just där. Men om vi nu tänker så att den hade stansat ut detta jättefint. Då hade jag bara haft att vika den ena uppåt och den andra neråt. För att få den här flip-funktionen på kortet. Och då hade jag ju kunnat haft en full cirkel på framsidan. Och när jag drar så flippar den så har man fram baksidan istället. Sånt här är ju lite trixigt att skära för hand. Jag tror nog att det går för de som är riktigt, riktigt envisa. Men för mig är inte detta något alternativ. Det som jag sitter och klurar på. Nu förstår jag ju att de har tänkt ut den här formen utifrån att man ska kunna få en kvadratisk, ett kvadratiskt kort. Jag misstänker att det är lika mycket på båda sidor. Men jag tänker att eftersom jag har lite mer att hålla fast i här. Och om jag nu skulle vilja ha samma funktion på andra sidan. Då skulle jag få tänka till lite extra. För när det gäller att sätta plattorna framförallt. Då ska jag se om jag kan klura ut detta. För det här är någonting som man gör precis spontant. Som man alltid brukar göra. För det som är min tanke här är att. Då ska jag ju inte ha några plattor som går längre ut än hit. För har jag plattor som går längre ut än hit. Ja då kommer de ju skära av pappret precis här. Så då ser jag till att plattorna hamnar på insidan. Och pappret i sig ska då hamna på utanför sidan. Om man kallar det så. Nu kommer det kanske inte bli en exakt perfekt form av detta. Eftersom jag använder ett papper som jag har skurit till innan på måfå här. Och sen ser jag till att jag sätter även den här lite längre in. Det vill säga att jag inte skär ut hela den. För det enda jag är intresserad av är ju egentligen att få ut den här cirkeln. Och med tanke på att den inte tog den så väl nyss. Så ska jag kanske mangla den både framåt. Och bakåt i samma svep. Jag tror till och med att jag gör det en gång till. För det kan också vara ett trick. Att innan du går på med extra papper eller metallplattor eller någonting. Prova att veva det fram och tillbaka ett par gånger. När du ändå har den i maskinen och inte har hunnit ta ut den. Nu ska vi se vad som har hänt här. Den är fortfarande lite trixig här. Men den har tagit det lite bättre. Ni ser här att det inte är lika mycket jag måste hjälpa till för hand. Skulle jag nu använda den här kortborsten så skulle jag givetvis använda min skalpell för att verkligen skära ut det snyggt. Nu ser vi att jag har en liten veckarkant där. Men jag har också en veckarkant där. Kanske kan det rädda mig med, genom att få till det så här. Och nu vad jag gjorde här var att jag vek ner den här och jag viker upp den här. Själva vigningsfunktionen i plattan här. Det gör alltså att jag ser hur jag ska göra. Det bör inte bli fel. Vi får se om det stämmer eller inte. Ja, nu är det som så här att jag hade nog velat haft den här åt andra hållet. Så vill jag göra ha den, för att jag vill att den ska gå till vänster. Den är ju lite längre här, antar jag. Jag får lite mer att hålla i. Jag kan också välja att skära ner den här, kanske till något smalare. Så på det sättet kan du liksom justera och få lite längre flärpar att jobba med. Även om storleken i sig är ganska check här. Men jag, på något sätt så känner jag att det är för mycket på den sidan och för lite på den. Det är bara min egen hjärna som kommer till det för mig här nu. Så crease pad kan vara någonting bra för dig. Speciellt när du har något som ska både biga och skära samtidigt. Nu ska vi se, skärplattan är där. Jag vill inte tappa bort mig. Jag tänkte att jag skulle passa på att visa att kanske en stansmall till. Så får vi se var det kommer att landa med. Jag tar tillbaka min magnetplatta helt enkelt för att den hjälper mig att hålla stansmallen på plats. Jag kallar dem för stansmallar för det är ju någonting jag alltså stansar fram. Det är en mall jag stansar fram någonting med. Många använder det engelska ordet die. Det är ju en stansmall och då borde den heta die. Men vad jag hör är många säga dies om en enda stansmall. Så i praktiken skulle jag ju, om jag skulle översätta dice till svenska, är det här en dice? Nej, det är det inte. Det är en stansmall, möjligtvis en die, men det gör ont i mitt hjärta att säga en dice. En stansmall. Eller om jag nu ska översätta dice, är det en dice? Då skulle det vara lika med, är det en stansmallar? Alltså ni hör ju hur tokigt det kan bli. Så
Så, då lägger jag den här. Vitsen med det här är ju att du kan alltså välja att ha ett papper. Låt oss säga att jag skulle ha haft någonting som var stämplat här. Och jag skulle verkligen vilja göra mig säker på att jag inte på något sätt skär på fel ställe. Då skulle jag kunna sätta min stansmall runt om det stämplade redan. Vanligtvis så rekommenderar jag folk att lägga sina stansmallar med ryggsidan neråt. Och har man då en helt ny och fräsch platta så ligger den ju plattare mot den magnetiska. Det gör också att skärplattan eller stansplattan får bättre kontakt med magnetytan. I det här fallet så får den inte det. Men, och det som varför jag också rekommenderar folk att lägga med ryggsidan ner är att den får mera tryck underifrån än överifrån eller uppifrån. Och det som också är grejen är att om man har, det beror på lite grann vilken stansmall du har, om du lägger den med ryggen upp så finns en liten risk att den blir som en banan. Alltså det kan, valsen här som går, den rullar ju över den här va. Och det finns alltså en liten risk att den kan böja till sig. Det kan vara svårt att få den rätt igen. Så då gör jag väl som jag vill att ni ska göra. Då lägger jag den där och även här försöker jag tänka vilken sida på pappret känns som rätsidan. Ibland så tycker jag mig känna att det finns en liten skillnad. Och då vänder jag på den här nu bara för att få den riktigt rätt. Så får vi se hur detta slutar. På med en andra skärplatta. Trycker ihop. Se till att de ligger liksom plant och jämnt här. För att skulle det vara att den här ligger lite snett. Då finns det en risk att den här maskinen tuggar sig in i plasten lite grann. Den tuggar inte på riktigt. Men den kommer liksom att skava plattorna. Och det vill jag ju egentligen inte. Så nu håller jag fast och det känns ju stabilt och bra. Nu försöker jag hålla tag i den här så kallade smörgåsen. Sandwich på engelska. Jag lyfter lite försiktigt. Det som vi ser här nu, det är att den inte har tagit riktigt överallt på upp- och nedsidan. Och det var det här problemet jag hade. Antingen så var det med den här stansmallen eller så var det någon annan. Jag hade samma problem med ovan- och undersidan där. Att den inte riktigt tog. I det här fallet så tror jag det handlar mer om mina plattor och maskinen i sig än själva stansmallen. Så jag tänkte att jag testar. Jag lägger till ett papper under. Och i det här fallet så lägger jag den under skärplattan för att på så lite, för att minimera risken för att den här ska flytta sig ifrån stansmallen. Jag trycker ner alltihopa igen. Och så hoppas jag på lite bättre tur den här gången. Nu håller ni lossat från pappret för jag kan se. Ni ser att ramen försvann. Och jag tror mig kunna påstå att den har faktiskt gjort ett bra jobb. Med tanke på att den har lossat ifrån stansmallen som sådan. Och nu ska det ju bara vara till att lätt fippla ur negativet. På det stora hela tycker jag det funkar riktigt bra än så länge. Men det kan finnas några små delar som kan vålla en bekymmer. Så det gäller ändå att vara lite tålmodig med tanke på kolla så tunna och fina de här delikata detaljerna här. Jag brukar ändå vara lite sådär halvt om halvt våldsam när jag sliter och drar för mig. Så, där kommer den ju. Så det som är grejen när ni har era stansmallar, ha lite tålamod. Mangla ett par gånger fram och tillbaka medan du ändå håller på. Funkar inte det? Kanske ska du ta ett nytt papper, tejpa fast stansmallen och lägga på ett extra papper. Funkar inte det, lägg på ett papper till. Funkar inte det, köp en metallplatta. Byt ut mot papperna. Testa. Funkar inte det, lägg på papper och stansplatta. Eller metallplatta. Så jag menar liksom, ge inte upp. Testa allt som finns. Jag ska se här om man bara kan avsluta filmen här genom att faktiskt få ut den här utan att krångla för mycket. Och jag tror banne med att jag ska vara lite nöjd med detta. Det funkar det. Sen är det givetvis bra att ha sådana här små metallverktyg. Cherylin, samma företag som jag pratade om innan. Tror jag är det de som har de här metallpek- eller poke-nålarna. Du kan givetvis ha en vanlig nål också. Men vad jag har hittat på sista tid är just den här. Som jag tycker är riktigt bra. Eftersom den är vinklad, då kan jag hålla den bra i min hand. Ni ser att jag kan ha en väldigt, väldigt käck arbetsställning för handen. Och så kan jag bara peta här. Det jag ska akta mig för, det vill säga att jag inte petar igenom hela fingret. För att de är vassa som attan de här. Men ni förstår själva principen. Man kan alltså jobba med detta i lugn och ro. Kanske när man sitter framför tvn eller bara lyssna på radio eller någonting va.
så gör det här till en härlig del av hobbyn. Kanske något jag borde lyssna på själv eftersom jag själv är så otålig och har bråttom jämt. Sen kommer ju nästa problem. Hur i Helgoland ska jag fästa detta då? Jo, antingen då. Nu är det som så här att i vanliga fall så skulle jag kanske rekommendera att man redan innan man stansar ut den här figuren har satt dubbelhäftande tejp på baksidan. Behåller själva skyddsplasten på. Och så manglar man ut det och sen så tar man vips bort skyddsplasten och så kan man leva fast det. Men eftersom det är lite svårt att stansa ut just den här så kanske man ska använda sig av en sån här så kallad stickermaskin istället då. En som ser till att du alltså kan få till ett klister på baksidan. Maskinen i sig heter Xyron med X, alltså X-Y-R-O-N. Och du stoppar in den precis som i den här i praktiken och så stoppar du in den där, tar ut och så klipper du av själva plasten och limmet. Jobbar in det där det liksom ska vara lim på baksidan och sen så kan du få den som en egen sticker. Och det tycker jag är ganska häftigt. Jag har faktiskt köpt en sån maskin men jag har inte använt den ännu så jag kan inte riktigt demonstrera den för det här nu. Men som sagt, en sån här liten nål, ett nålverktyg, den är lite trixig här. Så det kan man ju lägga på minnet då att okej, där kanske den vållar mig lite extra bekymmer. Men utöver det, så man ser 99% av den här har ju funkat riktigt, riktigt bra att stansa ut. Så återigen, experimentera. Ta ett lager i taget. Lägg till lite försiktigt så att du inte spräcker plattorna i onödan. Och skulle det vara som så att plattan spricker, ja då kommer det att låta. Du kommer kanske bli rädd. Det har jag blivit varje gång. För att det brakar till ganska rejält. Men än så länge. Jag har haft den här maskinen i, vad kan det vara? Ja. Köpte den kanske 2010. Så närmare 4 år har jag väl haft den. Än så länge funkar maskinen. Men plattorna har gått av. Så de har fått köpa nya. Men då får jag väl önska er ett lyckligt och framgångsrikt stansande här efter. Har du några frågor så är det bara att jag skriver där. Eller till exempel söka upp mig på Facebook. Där kan ni söka mig på mitt namn och skriva en fråga till mig. Ha det så gott nu då. Hej då.